Hello! Till en ny video! Det var på tiden. Ja. Idag så kommer jag köra cross. Ja. I Hallsberg. Ja. Vad mer kommer hända? Du ska ut och springa nu. Jag ska ut och springa nu. Och sen så ska vi... ska jag göra ett stretchingpass. Ja. Så det är väl typ lite så. Ja. Ni får hänga med på våran dag. Och... ska vi se vad som händer? Ja. Som sagt då, jag har varit ute och sprungit 8 kilometer och nu så tänkte jag köra ett litet stretchingpass innan det är dags att käka frukost och packa för att åka till Hallsbergs motstadion. Det var det gympasset. Nu är det dags för frukost. Eller duscha först, frukosten och sen packa, sen åka. Alltså vårat lilla gym som vi har. Cykeltrainer, roddmaskin, gymboll, bänkpress, spinningcykel, lite bänkpress och vikter, grejer. Ja, det finns lite allt möjligt. Vädret ute idag är väl inte det finaste. Gött. Hello. Hello. Now I'm done with the douche. Yep. Dusch, check. Kylskåp. Vad frukosten bjuder på idag. Mackor. Gröt med hallon och sen ett glas vatten. Gott. Så där, frukosten är i magen. Nu är bara dags att packa ordning allting. Och sen åka till banan. Hej katten. God morgon. Ser du solen står upp på himlen? Det är packat och klart. Så är det då? Nej, jo. Inte din cross? Nej. Ska du inte köra idag? Ska du inte köra idag? Nej. Skit i det. Packat klart. Japp. Nu är det bara att åka. Då säger vi Tommy, där man inte vet, lider man inte av. Vi är framme! Fint som snus. Upp ett tält. Cause it's raining today. Sådär, upplägget idag. Uppvärmningspass. Sen två stycken hit med Tom Henriksson och Albin Gerhardsson. Så det ska nog bli riktigt bra. Få köra lite racing. Fint väder och så vidare. Jamala. Igår var det typ 20 grader och sol. Nej, ha så kul då. Tack. Du måste ju ta bort det här. Ta bort luggen. Ta bort luggen. Starta då. Jaha, nej men den är ju vattentät. Man kan ju ha den under vatten. Hela kameran är vattentät. Man kan ju ha... det är som en vattenkamera. Tjena. Oj. We'll be right back.
kastade sina grills. Mm, fresh. Vad säger vi? Tjena snygging. Shit, alltså typ 25 minuter utan briller i, bakom, i sprut. Fy fan. Ja du. Nu har vi i startfältet Albin Järnsson, nummer 52. Emil Berge, 243. Och Marcus Götenberg, nummer 89. Och starten har gått. Etta, Marcus Götenberg. Två, Emil Berge. Tre, Albin Järnsson. Emil. Oh,
magen för gruset eller för det där? Det är frågan. Wow. Wow, du vann. Wow. Shit, alltså vad svårt det är. Det är så lätt att göra små missar och tappa så mycket. Ja, jag är helt slut. Alltså det såg ut som att du var asrött när du körde med, för ditt huvud gick typ så här. Ja. I alla spår. 31 minuter i zon 5. Wow. Gött. Det är bra. Det är gött. Nöjd med dagen? Ja, det var riktigt bra då. Kul att kunna köra med varandra. Nu ska vi hem, eller packa i ordning. Hem. Och så ska jag styrketräna lite, tänkte jag. Haha. Det blir bra. Det blir kul. Du ska käka lite. Ja. Sådär, simsalabim, så var den ren igen. Sjukt rolig dag idag. Riktigt bra träning att kunna köra med folk. Det är inte varje dag, men det är sjukt bra när man väl gör det. Kunna fightas lite. Nu är det rent fint i alla fall. Dags att gå in. Nej, vet ni vad? Nu har jag suttit och chillat alldeles för länge. Klockan är 5:30. Vi kom hem för ungefär en och en halv timme sedan kanske. Så jag tänkte faktiskt träna. Styrketräna lite. Lite ben slash rumpa. Och mina 5 övningar som jag har fått från sjukgymnasten för att göra för min rygg. För att den ska bli bra någon gång. Så att det tänkte jag göra nu. Okej, vi kör igång. Vi börjar med 45 sekunder gånger 3 jump squats. Snackar vi om att det regnar eller? Woho! Det var den dagen. Hoppas det var kul att följa med oss. Nu. Vi har haft roligt. Klockan är 20:11 nu typ. Och det var riktigt kul. Och vi säger jämt att nu ska vi börja logga. Nu är det dags. Nu börjar vi. Men nu kör vi på riktigt. Jag skojar inte den här gången. Det kommer upp en film i veckan igen. Ja, det gör det. Och sen en nästa helg också förhoppningsvis. Vi hoppas kunna köra 2 filmer i veckan nu. Ja. Åtminstone en. Vi ska inte lova för mycket. Nej. Men åtminstone en vecka. Ja, vi ska verkligen försöka. Så håll utkik nu. Mm. Vi lovar att inte svika er. Men kommentera gärna här nere vad ni vill se. Alltså, som vanligt. Skriv bara vad ni, alltså vad ni vill. Skriv allting. Ja, kommentera, allt möjligt. Gilla och prenumerera. Klocka. Det är bra. Desto mer ni klockar och gillar och kollar på filmerna, desto mer kommer vi gilla och lägga upp. Ja. Men ha det gött. Tack för att ni har kollat. Så syns vi i nästa video. Hej då!